Ska vi stänga av ljudet? Jag vet inte vad det är. Sådär. Då ska vi se. Nu är vi live. Och... är vi det? Vi syns inte på bild. Jo då. Gör vi. Vi kör på. Jajamän, ha. Varmt välkommen Karin Kasbro, Liberalernas Europaparlamentariker, till Liberalernas Södertälje och vår livesändning här. Och jag heter Viktor Zetterman och är politsekreterare här. Och med mig har jag Johanna Stefan som sitter i partiets styrelse och är lite EU-expert också. Ja, vi låtsas det kan vi säga idag i alla fall. Hur är det med dig Karin? Det är bra, tack. Det är toppen. Jag jobbar hårt i intensiva dagar i Europaparlamentet just nu. Mm. Vad är det man diskuterar just nu så här precis en semester innan månaden? Jag gissar att det är någonting som ockuperar hela världen med coronaviruset. Men vad rent specifikt är det man diskuterar i parlamentet? Det är ju, det har ju varit en dramatisk vår som vi alla har sett från olika perspektiv när det gäller hela utbrottet av corona. Det har påverkat såklart också Europaparlamentets arbete. Såklart rent praktiskt så har vi gått över mestadels till att arbeta digitalt. Men jag skulle säga att nu när vi ser hur krisen har, hur hårt den har slagit i Europa och kan konstatera att det är den värsta ekonomiska krisen andra världskrigets slut, så är naturligtvis en väldigt stor allvarskänsla som påverkat diskussionen och arbetet i Europaparlamentet. Och för några veckor sedan nu så presenterade EU-kommissionen förslaget till dels långtidsbudget som var planerat sedan tidigare, men också förslaget till det stora återhämtningspaket som diskuteras mycket i dagarna. Och det här är ju frågor som också som Europaparlamentet är med och fattar beslut om, men också som medlemsländerna ska enas kring. Och förutom att de innehåller prioriteringar och satsningar och den vanliga diskussionen när man pratar om budget, så reser ju många principiella frågor om hur ska man göra sånt här otroligt svårt läge när det gäller sådana saker som ska man satsa på att medlemsländerna ska kunna få bidrag eller ska vi låna oss ur krisen? Hur stort ska det här paketet vara? Hur ska vi göra med länder som Ungern och Polen som inte respekterar EUs grundläggande värden? Ska de också fortsättningsvis, som om ingenting hade hänt, fortsätta ta del av EUs olika typer av stöd? Så det är stora frågor som står på spel. Det är ett allvarligt läge och det är en dramatisk tid. Vi förstår, det måste ha varit ett händelserikt första år för dig. Det har varit, när du först gick in så måste det ha varit Brexit-förhandlingar och det var långtidsbudget och det har varit miljöfrågorna som var väldigt populära just då. Och sen så kom den här pandemin också mitt i allting. Så jag tänker det har väl säkert format ditt arbete betydligt under den här perioden. Men alldeles riktigt. Och jag ska passa på att säga att jag är så otroligt, otroligt glad för att Liberalerna tog ett mandat. Jag hade önskat att jag hade haft sällskap och att vi hade varit minst två representanter från Liberalerna. Men att vi ändå sitter kvar i Europaparlamentet och att jag fick den möjligheten att representera Liberalerna är otroligt både stolt och glad över. Och det hade vi inte klarat om vi inte hade haft en fantastisk kampanjorganisation som jobbade in i kaklet för att hämta hem de röster som behövdes. Och jag tänker faktiskt på det här, jag tänker på det varje dag och tänker oftast på det när jag går in genom parlamentet och jag tar fram mitt blippkort och går rakt in och tänker på att det är inte självklart att det är så här, men jag tänker också att jag ska använda varenda dag till att göra så gott jag kan för att ni ska vara stolta. Det var ju verkligen en speciell valvaka där för drygt ett år sedan. Vi var ju båda där och
den känslan av lättnad som kom när det stod klart att vi hade i alla fall säkrat ett mandat var ju oerhörd. Vad tog du tag i det första du gjorde när du kom in i parlamentet fram här till nu i mars när pandemin kom? Vad har du ägnat dig åt? Ja, valvakan var ju väldigt dramatisk och jag kan säga att jag sov inte mycket den natten. Det var ju intervjuer långt in på småtimmarna och tidigt morgon dagen efter. Sen åkte jag faktiskt direkt till Bryssel och de första diskussionerna med den nyvalda gruppen började. Och det har ju varit stora förändringar också i det nyvalda parlamentet. Det är ovanligt många nya ledamöter, det är nya partier, nya konstellationer. Och jag sitter då i en grupp som heter Renew Europe. Och den domineras ganska mycket av att det är en stor fransk delegation i gruppen från Macrons parti. Vi hade en stor delegation från Storbritannien som då tyvärr har lämnat oss i med Brexit. Och det första som händer när man är ny ledamot, så det är inte någon introduktion eller startsträcka eller kurs hur det fungerar. Ja, lite kurser är det med hur datanätverket funkar och sånt. Men det är ganska direkt pang på. Nu sätter vi igång och jobbar. Och det första man fick göra det var att önska inom partigruppen vilka utskott man ska sitta i. Och jag önskade att få sitta i utskott som jag tänkte har EU-kompetens, alltså i utskott där EU verkligen fattar beslut och har makt och kompetens, som man säger. Så att internationell handel valde jag och önskade jag, och jag fick det också. Och det känns ju extra roligt eftersom Cecilia Malmström var handelskommissionär och lite grann på att försöka fånga in hennes stafettpinne och föra arbetet vidare för en fri och regelbaserad handel. Och jag är så glad att Cissi finns alltid till hands för att stötta och ge goda råd och sådär. Så vi har mycket kontakt med Cecilia Malmström. Sen har jag ju sedan länge ett stort engagemang för miljöfrågor. Jag har jobbat som hållbarhetschef och sådär. Så att jag klart att jag ville jobba med miljöfrågor på något sätt. Och jag önskade mig också få sitta i miljöutskottet. Och jag blev faktiskt ersättare i det utskottet, vilket är också jätteroligt. Och jag ska berätta vad jag har fått för speciell roll om en liten stund. Sen har jag har faktiskt fått ett tredje utskott också. Och det är utskottet för mänskliga rättigheter. Mänskliga rättigheter i de externa relationerna utanför EU. Och sen så är ju hela Europaparlamentet uppdelat i, så att alla ledamöter sitter i en delegation med ansvar för relationerna till någon annan region eller annat land i världen. Och jag tycker ju väldigt viktigt och intressant med våra relationer österut. Så jag sitter i delegationerna till Belarus och till Ukraina. Och det är också väldigt intressant och väldigt spännande. Och inte minst när det gäller Belarus där det är val i sommar. Och utvecklingen för de mänskliga fri- och rättigheterna går verkligen just nu åt fel håll. Och jag tror att Europaparlamentet faktiskt kan göra en del där. Men jag tänker, när man pratar ju ofta som, det är ju ganska stora grupper ändå som de här, man pratar om de liberala partierna hamnar i, som ändå är från olika länder och sådär. Hur känner du att samarbetet eller samstämmigheten är emellan? Är det så att ni oftast är skiljaktiga och röstar lite olika, eller är det att ni oftast är samstämmiga? Hur har du upplevt det? Inom liberala gruppen menar du? Inom Renew Europe. Ja, men det här är min vardag. Jag är ju också gruppledare för vår grupp i handelspolitiska utskottet. Och jag skulle säga att vår mittengrupp består ju då av en ganska bred samling partier i mitten. Och när det gäller frihandel så har vi har partier som är mer eller mindre positiva till frihandel. Och eller mer eller mindre positiva till handelsrestriktioner av olika slag. Och jag skulle säga, i vår grupp finns den spänningen, men man kan också se att den spänningen finns inom den franska gruppen, som då är ganska stor och bred. Och jag fick verkligen testa på hur det här fungerar, hur bred och hur olika vi tycker i det första arbetet jag fick ansvar för. Och jag blev ansvarig för min grupp för förhandlingarna om
frihandelsavtalet med Vietnam, som var, det var ett av de sista frihandelsavtal som Cecilia Malmström var ansvarig för som kommissionär, och så skulle det röstas igenom Europaparlamentet, och det var inte alls självklart att vi skulle rösta igenom det, för det, ja, det är ganska kontroversiella delar i det också. Och ägnade mycket tid under hösten och vintern fram till januari innan vi röstade igenom det här. Men det gjorde vi med stor majoritet, ska jag säga. Och också stort stöd i vår grupp. Men det blev en stresstest på liksom vad vi står i de frågorna. Sen så tycker jag att det finns i Europaparlamentet en nord- och syddimension som inte minst har blivit väldigt tydlig nu under coronakrisen, där vi har olika utgångspunkter, vi har olika förutsättningar, våra ekonomier ser ganska olika ut sen historiskt sett. Sen har vi också en väst-öst-dimension, och den blir också extra tydlig nu när vi genomgår den här krisen. Och sen så har vi såklart en höger-vänster, en mer traditionell liksom höger-vänsterskala som vi befinner oss lite olika på. Sådär. Så att när man mixar alla de här olikheterna så kan vi ju det kan bli ganska spretigt i många frågor. Och nu synen på långtidsbudgeten, en sån fråga, återstartsfonden, synen på jordbrukspolitik och många andra frågor, så det är klart att vi hamnar olika. Men jag kunde till exempel konstatera att vi hade en omröstning för en alldeles nyligen här som handlade om man i långtidsbudgeten ska ställa krav på medlemsländerna att de ska respektera rättsstatens principer i den kommande budgetperioden. Och där röstade, vad jag kunde se, Renews samtliga ledamöter för detta. Och bland de svenska ledamöterna så var det bara Sverigedemokraterna som inte röstade för en sån sak. Så att här tycker jag det var väldigt glädjande att vår grupp var så tydlig och höll ihop i den extremt viktiga frågan. Mm. Vi håller med. Vad är din, när man tänker kring den här återhämtningsfonden som är så pass stor ändå, den är ju helt unik i storlek och det debatteras ju väldigt mycket nu hur stor procentsats ska vara bidrag och hur mycket ska vara lån. Och den franska EU-ministern är i Stockholm imorgon för att lobba mot den svenska regeringen. Men vad är Liberalernas ståndpunkt när det gäller den här återhämtningsfonden? Man måste ju se det här i ljuset av det som har hänt. Det här är den situation, den ekonomiska kris vi befinner oss i och riskerar se framför oss är, som jag inledde med, den här långt mycket större och långt mycket djupare och allvarligare än det vi såg 2008-2009 vid den globala finanskrisen. Och länder som Spanien, Italien och också delvis Frankrike har ju stora, stora utmaningar för att ta sig igenom den här krisen. Och så att säga, kan man också veta att vissa länder i EU lider ju av stora höga statsskulder. Sverige tillhör ju ett av de länder som har en väldigt god ekonomi beroende på olika saker, men också för att vi har tagit ett stort ansvar, reformerat ekonomin för ökad tillväxt och har en god ekonomisk situation så att säga. Medan andra länder inte har gjort alla saker så som har varit önskvärt. Men bortsett från det, nu står vi här där vi gör och vi befinner oss i en situation där för det första när man såg att det började rasa så ändrade man på reglerna för att ge statsstöd. Och då kunde Tyskland, som är ett rikt land som Tyskland, de kunde gå in väldigt aktivt och ge statsstöd medan länder som till exempel Italien inte har kunnat göra det för de har inte haft de ekonomiska förutsättningarna. Nu vet vi att Tyskland är extremt beroende av den sydeuropeiska ekonomin för sin ekonomi. Och i förlängningen så är Sverige extremt beroende av Tyskland som vår viktigaste handelspartner inom EU. Så att det här, jag ser framför mig en kedjereaktion. Och riskerar vi att få massarbetslöshet i flera EU-länder så kommer det att spridas över hela unionen och det kommer också drabba Sverige. Och det här är en diskussion som har pågått och det fick ju till slut Angela Merkel och Emmanuel Macron att ta ett gemensamt initiativ för att föreslå en sån här, man kan nästan kalla det för en Marshallplan för återhämtning där det också ingår då idén om att man ska ge bidrag. Och det här är ju en
också en principiell vändning av Tyskland som har varit väldigt mot den här typen av stöd tidigare. Och det gjordes ju med stort stöd hos befolkningen, ska man komma ihåg, för just att det här skulle slå så oerhört hårt mot den tyska ekonomin. Sveriges regering har ju en helt annan inställning och haft det egentligen till överhuvudtaget vår EU-medlemsavgift och även nu till hur vi ska satsa oss ur krisen, och tillhör ju de här, man brukar säga, de Frugal Four-länderna, de fyra snåla, återhållsamma, vad man kallar det för, tillsammans med några andra länder. Och det är ju en sak att vara varsam, ansvarsfull och restriktiv vad vi använder våra skattemedel till. Det ska man naturligtvis vara. Men det är en annan sak om Sverige ställer sig vid sidan av och inte bidrar till att vara med och satsa oss ur krisen när vi är så extremt beroende av den. Jag skulle vilja säga att vi har haft en diskussion inom Liberalerna om detta, och i EU-nämnden och Europaparlamentet har visat såklart samma linje och diskuterat ihop en linje som skiljer sig från regeringens linje, att det är ohållbart att inte se den europeiska solidariteten i detta. Och jag skulle säga att Sverige borde, istället för att ställa sig vid sidan av, nu använda det här tillfället för att vara med, naturligtvis ställa krav på att de satsningar som görs måste villkoras också med bidrag på reformer. Det måste ske under respekt för rättsstaten och en rad andra villkor. Ett sånt som jag skulle idag har lanserat, och jag hoppas att det kommer ut i media imorgon, det är att nu när den franska ministern Amélie de Montchalin är i Stockholm så borde Stefan Löfven gå in konstruktivt i det här samarbetet, men också säga att ja, vi säger ja till en återstartsfond, men vi vill också att Europaparlamentet från och med nu sammanträder på ett ställe, enbart i Bryssel. Det får vara slut med Strasbourg. Det är en sån konstruktiv sak som vi borde ta tillfället i akt och ställa krav på nu. Och reformera EU och göra det mer modernt och ändamålsenligt inför framtiden. Jättebra. Det här är ju gammal liberal käpphäst också, att flytta eller sluta med flyttkarusellen mellan Bryssel och Strasbourg. Men hur går tongångarna i just Europaparlamentet bland dina kollegor kring det här? Vi har de här snåla fyra som vi kan kalla dem. Är det att deras ledamöter är väldigt mycket för och stödjer sina regeringars ståndpunkter, eller finns det opposition även inom parlamenten mot den nationella politiken som förs? Ja, men det ser man ju att det finns. Det är ju precis som jag är svensk, men är i opposition till min egen regering, som jag tycker för övrigt att Socialdemokraterna är för en väldigt, väldigt svag Europapolitik. Och jag tycker det är bekymmersamt för Sverige som är så exportberoende. Ett land som också har... vi har haft en ganska stark ställning i EU. Och vi har samarbetat mycket med Storbritannien och därmed också haft starka partners. Nu försvann Storbritannien och vi har tagit ett steg tillbaka. Jag uppfattar att vi har som land en mycket mindre ambitiös Europapolitik, och det här är väldigt dåligt för Sverige. Det är dåligt för liksom den ekonomiska dimensionen, men det är också dåligt för vårt inflytande när vi pratar om, till exempel driver frågor om frihandel, när vi driver klimatfrågor och annat, så ger det oss en sämre position, och det tycker jag är väldigt, väldigt tråkigt. Så det finns absolut det här många dimensioner. Det är intressant i min grupp också, man ser ju lite grann att partier som sitter i regeringsställning, de är mycket mer måna om att stå bakom sitt lands, sin regeringspolitik och ta ansvar för den i parlamentet fullt ut. Och det är klart, där ser man den franska delegationen som har är jättenära Macron och liksom det är ju samma parti och jobbar för samma saker helt enkelt. Ja, nej, men jag tänkte om man går tillbaka lite mer till coronakrisen, så tänkte jag bara man kunde spåna lite kring vad har du själv sett för styrkor och svagheter med EU-samarbetet när det kom till just coronapandemin och den kris som vi faktiskt nu befinner oss i fortfarande? Inledningsvis så gjorde inte EU det som man borde kunna ha gjort, och det berodde ju mycket
mycket på att medlemsländerna sa en sak. De sa att ja, men vi ska fortsätta samarbeta och nu måste vi vara starka tillsammans. Och sen så åkte man hem till sina huvudstäder och så stängde man gränserna för att hårdra det. Införde exportförbud och så vidare. Ni har säkert alla hört talas om den här caset med de 4 miljonerna ansiktsmaskerna som blev fastnade i ett franskt lager för att Frankrike införde exportförbud på en produkt som i det här fallet så slog det mot produkter som aldrig var avsedda för den franska marknaden utan bara skulle på väg från Kina till Spanien och Italien fraktades och förvarades under en period i Frankrike som fastnade där mitt under värsta krisen. Jättedåligt. Och likadant andra medicinska produkter som också skulle till Sverige har fastnat på olika ställen och också som var på väg österut skulle fastna. Så att jag skulle säga att slutsatsen är väl att vi behöver ett mer och ett bättre fungerande samarbete som pallar såna här kriser. Och jag tänker tillbaka på valrörelsen där vi liberaler tjatade så att vi nästan, jag tror att vi var många som kände oss lite trötta att när vi sa att vi står upp för Europasamarbetet, för rätten att resa, handla och allt det här över gränserna i Europa. Det kändes som, ja, men vem ifrågasätter det? Det är väl självklart. Men det gick mindre än ett år så var det inte alls självklart längre. Och jag tänker tillbaka, jag vet inte om ni noterade det, men när regeringen införde de här dagliga presskonferenserna från Rosenbad, så på Rosenbads presscenter brukar man normalt sett ha svenska flaggan och Europaflaggan bakom sig när ministrarna står där och presenterar någonting. Men när krisen inleddes, då togs EU-flaggan ner. Och jag tycker det var väldigt provocerande och var en markering att vi inte liksom vill kännas vid den europeiska dimensionen. Och det är någonting liknande har jag hört från Italien, och där har man till och med liksom bränt EU-flaggor. Det finns en väldigt aggressiv attityd mot EU och så. Men jag tyckte det var sorgligt. Sen kom EU-flaggan tillbaka till Rosenbad, och jag tycker det var klädsamt. För som sagt, Sverige som är ett så exportberoende land där vi bygger vår välfärd på samarbete, på handel, ska vara rädda om Europasamarbetet och våga stå för det. Men det var, jag tycker det var ett tecken på svaghet från den socialdemokratiska regeringen. Det var ju verkligen en speciell tid där när mycket fastnade, och även jag som EU-vän kände att så här har inte EU lyckats. Här lyckas inte unionen med det man är skapta för att göra, trygga Europas välfärd kan vi säga, inte i form av sjukvård kanske, men liksom att medborgarna ska få dra nytta av det här samarbetet. Har du några konkreta förslag kring hur man kan fördjupa samarbetet för att råda bot på de här problemen om de uppstår igen? Ja, nu har satt jag i sladden här så jag har ännu mera laddning. Ja, jag skulle säga det att det är klart att hela den här krisen har ju lett till många diskussioner och utvärderingar. Vad måste vi tänka på inför framtiden? Och jag skulle, för att vara riktigt rättvis, så ska jag också säga att det är ganska snart så kommer framförallt EU-kommissionen igång och har gjort en rad många bra saker. Man har samarbetat om vacciner, gemensam upphandling av vissa sjukvårdsmaterial. Man har också flyttat patienter över landsgränser mellan Tyskland, Luxemburg och några länder. Man har samarbetat också väldigt mycket om flyktingpolitiken, för att det här är också mitt under under flyktingkris som pågår, och där har man med gemensamma ansträngningar lyckats flytta särskilt utsatta grupper från de grekiska öarna. Ensamkommande flyktingbarn har tagits om hand av ett antal länder. Inte Sverige, men ett antal länder som normalt sett inte brukar ta emot flyktingar. Så att, lite grann i skuggan ändå tycker jag att EU-kommissionen har lyckats göra saker när man väl kom igång. Och ganska mycket. Och sen så kom såklart det här stora återstartspaketet som inget land själv skulle... Alltså det är så astronomiska summor. Inget land skulle själv kunna vara stark nog att låna ihop till något liknande. Så att jag tycker att det är för tidigt att helt räkna ut vad EU gjorde och agerade i krisen. Men det kanske är lite förutsägbart att säga. Men jag tycker ändå att det här visar på att vi lever i en global ekonomi. Och EU-samarbetet
behövs mer än någonsin. Och om man får liksom zooma ut lite grann från Europa också och se liksom var vi befinner oss globalt, så ser vi också hur Kina kliver fram och har varit från redan från början, och vi ser det allt mer att man är ganska villig att vara med och så att säga rädda europeiska företag i en tid där många är på väg att gå omkull. Och vi är ju såklart lika positiva som vi är till handel, så vi är positiva till internationella investeringar. Men samtidigt så finns det ju gräns när de här strategiska investeringarna som görs är alltså rent av sånt som inte är önskvärt. När man investerar i infrastruktur till exempel och därmed på sikt kan köpa sig en kontroll över väldigt mycket av vår ekonomi och uppgifter om känslig information och så vidare. Och parallellt med det här håller ju Kina på att bli ändå mer aggressivt när det gäller relationen, det som händer i Hongkong just nu. Jag skulle också säga relationen till Taiwan och annat. Och jag tycker att det är väldigt viktigt att komma ihåg att vi behöver ett så starkt Europa. För EU som organisation och Europasamarbetet, det är den enda idag stora övergripande maktcentrum, om man får kalla det så, som står upp för demokrati, marknadsekonomi och mänskliga rättigheter. Trump kan vi inte lita på, så är det. Så tillsammans med Kanada, Australien, Nya Zeeland, några andra länder såklart, men som regional organisation och stor ekonomisk spelare, så är det EU som står upp för det här. Men EU är hotat externt, men också insider EU hotas internt av, inte minst Brexit försvagade EU, men också det som sker i Ungern och Polen är naturligtvis oerhört allvarligt. Och vill vi att liberala värderingar ska vara starka i framtiden, starka i världen, i vår del av världen, i Sverige, så är EU-samarbetet någonting som är väldigt viktigt att kämpa för, tycker jag, som liberal. Mm. Ja, men det är lite spännande, för det är ändå att man möter ändå, eller jag har mött en hel del människor som i och med den här krisen ändå ställer sig väldigt säkra till att de tycker att men vi skulle nästan ännu mer nu hålla mer på nationalstaten. Vi skulle hellre stänga våra gränser, vi ska klara oss själva, vi kan inte förlita oss på EU och så vidare. Och se på allting som fastnade på vägen med skyddsmaterial och så vidare när länder stängde sina gränser och att det inte alls fungerar. Ja, det är tufft att möta, för det är ändå en hel del skeptiker som man möter, även för att nu det visar sig att det är väldigt många svenskar som vill ha kvar EU-medlemskapet. Att det känns som att det ändå blir positivare och positivare. Jag tror att du har helt rätt, för att vi ser parallellt med liksom att man blir jätteorolig över att sjukvårdsmaterial fastnar eller inte kommer fram. Och så ser vi, jag känner precis igen den här också debatten i Europaparlamentet, att Europa måste klara sig själv, vi måste bli mer självförsörjande och så. Och vi måste bli mer självförsörjande i varje land, i varje kommun och så. Och det finns ju två dimensioner, man måste ju kunna ha två tankar i huvudet samtidigt. Det är klart att vi måste ha en beredskap, en civil beredskap, att vi har mat, medicin, skyddsutrustning och så för att klara kriser bättre. Vi måste ju lära oss av det. Men om man tittar på det stora vägvalet, om vi tror att vi kan bygga vår ekonomi på mindre handel, mindre utbyte, då blir det ju också, det är inte bara mindre handel som gör oss fattigare, det är ju också färre idéer som flödar, färre gemensamma idéer hur man ska lösa gemensamma problem, sämre möjligheter att lösa klimatkrisen. Så det är inte en önskvärd utveckling. Och jag har också hört siffror på hur många av andel av jordens befolkning som är berörd ekonomiskt och fått sin inkomst minskad de senaste månaderna. Och det är ju enormt många, kanske upp till hälften av alla arbetstagare, en stor del av de kvinnor som förlorar sina jobb. Så att det är inte önskvärt om vi vill ha en hållbar utveckling och bekämpa fattigdom att vi ska stänga gränser och gå den vägen. Och jag tror att de här frågorna kommer att handla mycket om det i debatten framåt, och därför finns det också en väldigt tydlig, väldigt viktig roll för liberaler att spela. Mm. Mm.
den här, jag håller helt med dig om den här rollen som Liberalerna har att spela, och att de liberala värderingarna är så viktiga i Europa de kommande åren, och att vi, när vi ser de här gränserna och ska stängas och allt vi har pratat om här, så finns det ju ändå de som står upp för de värderingar som Liberalerna och som du står upp för i parlamentet. Känns det ensamt? Känns det som att slåss mot väderkvarnar eller liksom, Nej, jag skulle säga, men jag skulle säga att om jag är lite personlig så skulle jag säga att nej, det som håller ihop oss i gruppen, i Renew-gruppen, det är ju att vi kommer från väldigt olika länder, allt från Ungern i öster, Slovakien, vi hade kollegorna från UK, men nu är väl de längst västerut från Irland och Spanien och så. Men det finns en väldigt stor gemenskap kring att bekämpa populism. Och vi har ju alla lite olika erfarenhet hur populismen ser ut i våra medlemsländer. Vi är alla väldigt väl medvetna och tar den här ideologiska debatten vänster höger och befinner oss lite på olika skalor, men liksom har en gemensam grund i en liberal marknadsekonomi kontra socialism. Så är det ju såklart. Vi står ju ofta ganska långt från den socialdemokratiska eller den SOD-gruppen i parlamentet. Men när man kommer in till den här populistfrågor så är det någonting väldigt starkt. Och, återigen, om vi går till Frankrike och ser vad händer. Vad hade hänt om Macron inte hade vunnit valet? Storbritannien lämnar. Nu har vi det är Tyskland och Frankrike som ändå är två väldigt dominerande länder. Vad händer nästa val om högerpopulisterna skulle vinna presidentvalet? Det är något som oroar mig extremt mycket. Och vi pratar ganska mycket om det här. Det här är liksom i stort och smått. Vi pratar naturligtvis om det inför omröstningar, hur vi ska förhålla oss och så. Men vi pratar också så här kollegor emellan, vilka erfarenheter vi har. Och jag tycker det som man ser, det är ju att de svenska Sverigedemokraterna, det är samma skrot och korn i dem som det är i populister från andra hörn i Europa. Och ni ska veta att det är Sverigedemokraterna som röstar mot rent kvinnofientligt, hbtq-fientligt, röstar mot att vi ska ställa krav på Orbán i Ungern. De röstar mot att vi ska göra det. Och det här är väldigt starka värderingar för mig, har alltid varit, men efter de här månaderna i parlamenten så blir det, för mig är det otänkbart att liberaler ska på något sätt samarbeta med det partiet, för det är 180 grader en annan kurs om hur man vill se på samhället. Det finns ju den här, ska vi kalla det, frågan om öststaternas förhållande till exempel till Ryssland, de är beroende av rysk gas, Tyskland också. Hur upplever du relationerna österut, till exempel med Ukraina och Ryssland, lever vidare nu under den här extrema situationen som är just nu också? Försöker de påverka de här lite svagare länderna rent demokratiskt att gå i en mer totalitär riktning? Som jag berättade, jag sitter ju i två delegationer. Jag är viceordförande i Europaparlamentets delegation till Belarus. Och sen sitter jag i delegationen till Ukraina. Men Belarus var jag faktiskt i. Det var vecka 9, sportlovsveckan. Precis innan pandemin bröt ut och jag åkte hem och blev kvar hemma i Sverige. Och det var ju... jag har varit där en gång tidigare, men det var länge sedan. Men det var ju oerhört intressant att se hur det landet, se lite närmare och djupare på det landet. Det är ju ett land som ligger mitt emellan EU och Ryssland med speciella relationer till båda länderna. Det som slog mig, det var vilka djupa relationer man har till Kina. När vi kom in på regeringshögkvarteret där, handelsdepartementet, det var som att komma in i en kinesisk souvenirbutik. Och man ska komma ihåg att Kina konkurrerar med Ryssland geopolitiskt på sätt och vis. Och har naturligtvis intresse av att ligga närmare Europa på olika sätt. Och då är det att närma sig Belarus är ju ett sådant exempel. Men också att näsla sig in i
i Ungern, i de länder som man inte ställer samma kanske krav på demokratiska principer som vi gör i andra länder. Och parallellt då så agerar Ryssland med de intressen som Ryssland har, som är framförallt, ja, men det är ju andra maktmedel man har, rena påverkansoperationer när det gäller informationskrigföring och så. Och hoten från Kina och från Ryssland ser ju, man ser delvis, de ter sig lite olika, men de finns ju där parallellt. Ibland samverkar de till och med. Och jag tycker ju att det är, om man diskuterar vilken strategi man ska ha mot länderna som Polen och Ungern, och vilken strategi man ska ha när det gäller då Belarus och Ukraina, så är ju hela tiden den här balansgången. Om man slänger ut några länder ur EU så kastar man ju dem direkt i famnen på Putin. Samtidigt som man måste vara jättetuff mot dem. Så att det här är en balansgång, och jag tänker att det vore en i långsiktigt perspektiv så vore en förlust om vi till exempel tappade Ungern. Det är en styrka att vi har kvar Ungern. Och hur ska vi då gå tillväga, om jag får utveckla det lite grann? Jo, vi har ju nu långtidsbudgeten som vi pratade om, att vi där kan ställa krav. Men då krävs det ju också enighet bland medlemsländerna för att ställa nya demokratikrav i långtidsbudgeten. Men ett förslag som vi har lagt från den liberala gruppen, det är att man skulle kunna i länder som då är föremål för sån här, man kallar det för artikel 7-förfarande, alltså det att man granskas utifrån rättsstatsprinciper och man bryter mot dem och så. Då skulle man kunna göra så att kommissionen, EU-kommissionen, tar hand om eller liksom förvaltar EU-stöden, och att inga EU-stöd ges direkt till staten eller till regeringarna. Orbán ska liksom inte kunna få medel att stoppa i fickan. Det finns i Ungern både ett rikt civilsam eller ett levande, fullt fungerande civilsamhälle. Vi ser regionala nivåer och städer som styrs av oppositionen. Vår liberala, som finns med i vår grupp, är med och styr i Budapest till exempel. Man skulle kunna betala ut stöd till den nivån och så. Så att jag tycker inte man kan inte räkna ut de här länderna ännu. Vi får inte ge upp. Därför att vi har ett intresse av att omfamna de länderna och inte underlätta för dem att söka sig mot Kina eller Ryssland. För det kommer att påverka EUs styrka långsiktigt. Men nu är vi verkligen inne på, tycker jag, några av de riktigt stora och svåra frågorna som vi brottas med och som är politiskt känsliga och också för oss liberaler liksom svåra, men, och svåra att hantera, men också viktigt att just vi tar i, för att inte annars så kommer det är ingen annan som kommer att driva de här principerna än vi. Jag tänker, om man tänker just ur ett solidaritetsperspektiv, jag vet att Ursula von der Leyen, som är EU-kommissionens ordförande, hon hade ju ett ganska långt brandtal där ett tag in i krisen, när hon pratade om just det här att hon var så tacksam för att det var så många EU-medlemsländer som hade visat på solidaritet i den här krisen. Är det någonting som du har känt av själv när du har jobbat i parlamentet, att du har känt att ja, men vi visar ändå någon form av mer starkare solidaritet? Man kanske, om man siar lite framåt också, tror du att det kommer man luta mer åt mer av EU än vad man kanske har gjort tidigare? Ja, men jag tror att det här är en balansgång, och det finns nu en växande EU-skepticism i länder som Italien och så. EU svek när man behövde ändå. Och det är ju därför som de sydliga länderna pekar på att det är så otroligt viktigt att EU nu är med och visar den här europeiska solidariteten och tar ett gemensamt ansvar för att satsa sig ur krisen. Det är ju liksom en av de viktigaste politiska argumenten varför vi ska göra den här stora satsningen. Så att det är ju mycket det handlar om. Det är både ekonomi, men det är också politik, och testar oss vad vi står för, om vi står starka i både sol och regn. Och jag tycker att det är relevant att jämföra den här satsningen, kris som återstartsfonden, med Marshallplanen. För att det var ju en plan som USA hade att liksom få Europa på fötter igen efter andra världskriget, framför allt för
det var inte bara ekonomi, men det var ju för att också befästa liberala västerländska idéer som marknadsekonomi, demokrati i en tid där annars Sovjetunionen hade kunnat blivit väldigt dominerande i Europa. Och vi får inte vara naiva om EU inte själv klarar av att satsa sig ur den här krisen. Som vi var inne på tidigare, så finns det starka kinesiska intressen som mycket väl kan hjälpa EU på traven och göra det ganska ordentligt, mer ordentligt än vad vi tycker till slut är önskvärt. Så att det här handlar ju också om EUs grundläggande värderingar och sammanhållning för att också kunna hantera andra saker. Och det kommer lite osökt också vidare på de andra kriserna vi ser, och det är ju klimatkrisen som vi var inne lite på i början. Att det är ju, vi lever ju en tid där innan corona pandemin blev ett faktum, så var ju klimatkrisen det som stod allra högst på EUs agenda, och vi fattade i parlamentet beslut om att stödja kommissionens förslag om The Green Deal så sent som efter årsskiftet och så. Och EU är den starka kraften i världen för ett globalt klimatarbete. Det finns ingen annan. USA har lämnat Parisavtalet, Trump har lämnat totalt walkover i klimatpolitiken, så för klimat- och miljöfrågor är EUs sammanhållning också så himla viktig. Det är ju din mest kända hjärtefråga, miljö- och klimatfrågor. Vad skulle du vilja se att EU tar för nästa steg här? Och vad vill du bedriva för politik inom det här området? Ja, då ska jag berätta om två uppdrag som jag har fått. The Green Deal, det innehåller ju väldigt många olika delar. Det är ju som en jättesatsning. Men jag har fått ett uppdrag i miljöutskottet att jobba med ett regelverk för handel, hållbar handel med timmer, för att undvika att man tar den värdefullaste skogen i regnskogen till exempel. Det här är ett ganska nytt regelverk som börjar träda i kraft, och fler länder går med i det här samarbetet. Och det har jag fått bli, som det kallas på EU-språk, rapportör för den här lagstiftningen. Och det tycker jag är otroligt kul, som grönliberal har fått det. Den gröna gruppen ville väldigt gärna ha det här, men vi lyckades förhandla så att jag fick det. Sen så kommer jag efter sommaren att sätta igång med ett jättespännande arbete. En del av kommissionens förslag handlar ju om någonting som kallas för carbon border adjustments. Det är någonting helt nytt. Om man tänker sig så här, vi har en global handel. EU för en väldigt offensiv klimatpolitik och prissätter koldioxid. Vad händer då när man importerar saker och handlar med metaller, olika typer av material som har tillverkats på ett sätt i ett land där man inte prissätter koldioxid och inte har en klimatpolitik knappt värd namnet? Ska man då ska det konkurrera med de varor som produceras inom EU, där man både betalar för utsläppen och kanske har gränsvärden för hur mycket man också får släppa ut? Det här är en fråga som har stått väldigt länge på miljödagordningen, miljöagendan. Och nu är tanken att EU ska införa någon slags mekanism. Man kallar det ibland för klimattull, men jag tycker inte det är något bra ord, utan någon slags mekanism för att kompensera för att man inte har prissatt koldioxiden i ursprungslandet. Det här är rätt komplicerat om det ska också vara kompatibelt med de globala handelsregelverken. Men den första rapporten om den här mekanismen har jag blivit ansvarig för i handelsutskottet. Så jag kommer få jobba med både handel och miljö framöver och se var vi ska landa i den. Så det är en ny fråga för både Liberalerna och för den liberala gruppen i Europaparlamentet också att ta ställning till. Jag får gratulera till rapportörskapet. Det är ju stort. Tack. Är det din första rapport eller rapportörsuppdrag du får? Nej, jag har haft några mindre, dels det här med skogsfrågorna och sen lite andra mindre rapporter har jag haft tidigare. Men vi ska så småningom börja runda av här, så du ska få gå vidare till nästa möte. Så vi tänkte fråga, vi hoppas den här pandemin tar slut rätt snart så att vi kan återgå till det normala.
Och du ska ändå sitta några år till i Europaparlamentet. Vad vill du jobba med framöver? Vad vill du driva igenom innan nästa val? Ja, jag vill se till att de handelsavtal som vi sluter nu framöver bygger på principer om hållbarhet. Cecilia Malmström gjorde enormt stora förändringar för att se till att vi skulle få mera moderna handelsavtal. Och nu skulle jag vilja ta det ett steg vidare. När det gäller Vietnamavtalet som jag var det första som jag berättade om, som är det första som jag jobbade med parlamentet, så innehåller det avtalet väldigt tydliga regler om till exempel arbetstagares rättigheter, förbud mot barnarbete och sådana saker. Och jag tror på frihandel, men jag tycker att vi som står upp för frihandel måste också vara de som tar ansvar för villkoren. Jag tycker vi har varit lite dåliga på det tidigare, och sen har det blivit en diskussion som ofta har lyfts av de som egentligen är mot handel. Jag tycker att snarare vi som ska sätta villkoren, och här kan man ju genom liksom med användning av handel och marknadsekonomi som drivkraft skapa förändring. Första steget att alla avtal ska naturligtvis respektera Parisavtalet, men också när det gäller, kan vi förbättra reglerna när det gäller biologisk mångfald och så vidare och så vidare. Så att hållbara handelsavtal, det är en ganska ambitiös fråga, jag vet det, men här kan man göra skillnad, och jag hoppas kunna göra det i min roll i handelsutskottet. För att nämna någonting. Ja, det var en härliga 48 minuter vi fick med dig, Karin. Och nöjet på min sida. Ja, vi hoppas att du kan besöka oss fysiskt nästa gång. Men det här var ju så pass bra så att nu har ju hela Liberalsverige kunnat titta på det här istället. vi får önska dig. Ja. Jag skulle säga tack för initiativet och tack för allt Europa-engagemang i valrörelsen och nu, och hoppas att ni fortsätter att ha det framöver. För vi behöver verkligen stå upp för det Europasamarbete vi tror på. Och jag kommer gärna tillbaka digitalt eller möter er i Bryssel så småningom, men vi håller kontakten. Tack så hemskt mycket. Tack. Får du en härlig semester sen när det blir dags i augusti för dig. Ni också. Tack så mycket och lycka till framöver. Tack. Och tack till alla som tittade. Vi återkommer i Liberal Södertälje här nu efter sommaren. Så den 2 september är det första medlemsrådet. Ha en bra sommar. Hej då.